lyft på fötterna. Så. Terapi, jag blir aldrig på maken. Kastar pengar på sånt där. Du som är arbetslös och allting. Ingen i vår familj har någonsin hållit på med sånt. Och på ett sjukhem. Hälsohem, morsan. Ja, det är samma sak. Är det den där norrmannen nu igen? Nej. Jag har fastnat så här. Skäs doddles i den igen. Kis doddles, morsan. Inte skäs doddles. Tillbaka.